i alla fall bra tydligt. Du såhär, ja. Jag vet inte ens vad det här är för låt. Va? Men det är ju reklam. Va? Det här är reklam. Reklam, nej. Det här är reklam. Nej. Men jag har ju inte börjat, det måste vara om såhär. Vänta då. Jag har en jättesvår låt till dem. Alltså varför? För att ni leder. Kom igen då. Den här tar vi. Ja men du skojar. Bra man. Sänk nej. Lite. Sänk lite. Men Jesper, jag sa det om det också. Åh, jag kan den! Vänta. Det är ofärgsatt och lutarna på en sommarmelodi. Jag vet. Det sa det med livet. Han blev fri. Nu vet jag, kan det. Ja. Han tog av sig sina skor. Han tog av sig sin kavaj. Sparka av sig båda skorna. Och så sommaren. Nu så har vi sköna fågelåg. Han var vacker, han var vacker. Jag gryper som en fura. Sommaren. Vad tänkte du? Han har jättelångt skägg. Och han dansade och sjöng. Tja la la, la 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 la. La la. Ja, det här ser bra ut. La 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 la. Jag har stått så här nu liksom för ja. Kör då, Jocke. Ja, kör. La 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 la.